Nu ska vi visa det sista avsnittet av Maria Langs kriminalberättelse Håll polisen utanför. Först en resumé. Jag tyckte att doktorn skulle vara till mer nytta än polisen. Vad var det jag sa? Du skulle ha lytt mig. Vad gör du här? Kan han fråga. Jag har inte kunnat få ett vettigt besked ur henne. Varför är den där dörren olåst? Fråga henne. Nej, men titta här, sitter inte nyckeln i vad det är präktiga hänglåset. Rör inte på det du! Du ska leta fram nyckelns ägare. Var finns han? Leta upp hans alibi istället för att hålla på med mig. Jörgen. Pratar ni om Jörgen? Ja, varsågod, stick in. Nej, men Jörgen. Nej, men det var länge sedan. Inte sedan i våras, tror jag. Ja, varsågod, stick in. Ja, så. Ni är alltså gamla bekanta. Nej, inte alls. Vi har... Jo, just det är det. Förresten så ser man inte åt det här hållet. Hur vet du det? Var det närvarande kanske? Nej, men alla säger det. Vilka alla? Orvar, farbror Alex, tant Mia. Det är Dagny som ni ska fråga. Hon sa i telefon till... Aj. Katten, vill du vara vänlig och försvinna härifrån innan jag stryper dig med mina egna händer? Var är Jörgen? Ta över. Var är Jörgen? Var det ingen av er som såg honom? Nej, här har han inte passerat i alla fall. Kommissarien sa ju att Jörgen inte har haft ihjäl farsan. Varför kan ni inte låta honom vara i fred då? Dagny glömmer att det är frågan om två mord. Två mord och fem juvelkupper. Och kommissarien glömmer att det finns andra än Jörgen som det kan löna sig att syna i sömmarna. Det var här det var alltså. Guldet från Asplund. Det var du som sköt! Nej, det var inte jag som sköt Alex. Jag har inte ens någon pistol. Och det vill du att vi ska tro, va? Ja, men det är sant. Ni måste tro mig. Jag blir utnyttjad. Utnyttjad? Du ska snacka om utnyttjad. Nyckeln! Han tog nyckeln! Han stuckit och... Titta på bilen! Det är här när jag får tag i honom.